Colorado tackar vi tvåornas kör som framförde Anaconda av Nicki Minaj. Det handlar visst om en orm. Nåjo, nu ska Tindra och Linnea framföra en sommardikt som de själva har författat. Varsågoda flickor. Se en söt liten fågel. Den är ganska rund. Kanske den ska föda ägg snart. Nej, den är nog bara uppsvullen av fågelinfluensan. Snart faller den död i marken. Som min mormor. Ja, och sen kommer det maskar och larver och äter upp dens hjärna. Och den ruttnar och dens rumpa går sönder och den kommer kappa. Det var ju fint nu. Vi får fortsätta en annan gång. Så. Ja. På grund av situationen i skolan så har skolpsykolog Peter Knopp önskat att framföra ett par ord. Varsågod, Peter. Ja, tack ska du ha, Hugo. Tack ska du ha. Tjena, Peter heter jag. Bekant för några av er, för barnen åtminstone. För ganska många av barnen faktiskt, för att... Nej, men jag ville bara ta tillfället i akt och säga att även om det förekommer en hel del smygrökning, skolkning, vandalism och en bizarra former av våld, så är det inget fel på era barn. Det är föräldrar det är fel på. Ja, tack ska ni ha. Tack, Peter. Och nu har vi kommit fram till det som alla har väntat på, eller åtminstone några. Stipendierna. Och årets en enastående elev vars mamma också är ordförande för hem- och skolastipendium på 700 euro går till Linnea Markkanen. Pengarna. En rosa. Aj. Så. Ja, och stipendiet för årets insats går till Kevin Lindström för att du släckte eldsvåran i slöjdsalen, sydde ihop Pontus huvud när han föll i ishockeyrinken och för att du vet hur skolans projektor fungerar. Du ska få mitt samla exemplar av en Kjell Westö-bok på finska. Litteraturen och växten och så skakar vi så. Ja. Hej, jag heter Ann-Britt och jag är modersmålslärare här på skolan och rektor just nu när Torbjörn är sjukskriven. Torbjörn blev lite trött. Det är ganska mycket just nu. Vi har en ny läroplan igen och i och med att digitaliseringen inte liksom vill sluta utvecklas så borde också alla lärare vara IT-experter. Samtidigt som skolan får mindre pengar och inga behöriga lärare vill flytta hit. Jag har gjort 30 timmar övertid bara den här veckan och så har vi också mögeli i matsalen. Men för att eleverna inte ska känna någon press eller stress så ger vi inga vitsord i år, inga siffror, utan alla får en skräddarsydd feedback med positiv pepp och förbättrings- och utvecklingsförslag. Feedbacken går att läsa på Vilma. Lycka till med att hitta den. Snälla, ring inte mig och ha en riktigt skön sommar. Tack så mycket, Ann-Britt. Ja, vilken härlig vår och fest vi har haft. Och nu avslutar vi traditionsenligt med den blomstertid nu kommer. Och det här är obligatorisk avsång. Den blomstertid nu kommer med you.